Thank you.
Thank you.
Har vi kör igen. Sen får vi se. Yeah.
finns en kilometer. Alla jobbar med tyko. Vi har åka armband. Jag kan säga att det är långt om någonting. Det är hur bra som helst. Det står en jättemors för det. Vi är jätteduktiga allihopa som har tävlat. Stor applåd för er! Thank you.
Men hur var? Jag har fötter under. Jag har fötter under.
Thank you.
gubbarna idag har vi glädjen att ha Peter. Vi har nu tjejer.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
vi är kvar med öppen nu på toppen. Ja, ta benen mitt och ta. Ja. Jag har ett. Jag trodde att det var en. Tänk lite. Ja, det är bra. Bra. Jag tänkte. Bra. Bra.
Ingen fara, Göran. Det kommer bara med live.